och helt svarta. Alltid med er, vart vi än går. Vi är KVK, alla andra ska vi slå. Kämpa på nu tjejer, för något seger ska gå. Och helt svarta är alltid med er. Ja, då är även matchen mot Lindesberg avklarad och det är ju ett drömscenario som vi ser framför oss. Och jag måste än en gång berömma tjejerna för hur de genomför matchen. Den hade tre karaktärer. I första set så började jämnt och sen ryckte vi ifrån och så höll vi ledningen hela tiden. I andra set så var det tufft hela vägen och Lindesberg skaffade sig ett litet övertag på oss. Vi gjorde kanske några misstag som kostar poäng och det gör man när man blir hårt pressad som vi blev av ett välspelade Lindesberg. Men då visade vi styrka så att vi kunde vinna det här jämna setet. Sen pratade vi i omklädningsrummet om att nu måste Lindesberg göra någonting. Så var beredda och tjejerna var beredda. Och efter en service från Lindesberg så gick vi fram till 10 eller 11-0. Och där avgjordes matchen och sen så var det bara att fortsätta jobba på side-out fram. Så blev det en härlig 3-0-seger. En match med tre ansikten och KVK klarade av att fixa alla tre scenarierna.